Ja, det är det. Feud står det. Ja, du måste gå in i pub. Manage downloads. Repetera skiten. Ja, men gå på bibliotek. Ja. Och så pubg setting. Jag kan göra. Ja, precis. Henke gör det. För Steam har ju någon sån här... ge fan i bakgrunds... i laddningen. Ja, men... ja. Men där är global settings och fan... Ja, men då måste det finnas global settings. Jag skulle säga view settings. Vatten tyckte inte var bra mål. Nej. Jag kraschar mitt spel. Jag kan bara klippa det här. Vad? Att Mattes spel kraschar inte. Wow. Kast dator, Matte. Att du är med på planet. Ja, man kan ju ändå krascha. Spelet kraschar. Gå ut. Exit lobby. Haba. Nya vädret. Mysväder. Varför säger ni att det är Overwolf? För det är ju inte Overwolf. Vad ska du inte in att den playar den av? Jo, men jag vet inte om den streamar hur länge. Är Overwolf? Vad är det för spel? Det är inget spel, det är en overlay till... LOL och allting annat. Fan, det här YouTube-streamen är jättekul.